Tjena folket och välkomna till en sprillans ny video. Jag har ingen jävla aning om hur jag låter nu för fem öre, för att Thomas håller på att repa sin låt där borta. Och det tar 100 år för den här kameran att zooma in. Men han sitter där på en vacker stol i alla fall. Och det låter jävligt bra. Det låter jävligt bra. Så vi ser om vi kan få zooma tillbaka här. Fan, är jag för fel på den här då alltså? Han är väl en av de få som faktiskt låter någorlunda samma på skiva som i verkligheten, märker jag. Och det är ju nice. Jag är i alla fall på TubeCon om ni inte har fattat det ännu. Och det öppnar om typ 1,5 timme och jag är en av de där jävla no-lifersarna som är här, ja, för tidigt än vad man ska vara helt enkelt. Och jag är så jävla trött för Lilleman, vet du. Han kände ju inte för att sova i natt direkt, det kan jag ju inte påstå. Men det är sånt man får ta. Nu ska jag slänga på mig lite glädje och peppa inför att ni ska komma hit och träffa mig. Och det är redan folk där ute och väntar och jag har redan fått ta en bild liksom. Så att nu jävlar jag taggad alltså. så ligger det till helt enkelt. TubeCon öppnar officiellt om 9 minuter. Och det kommer bli så jävla nice. Men grejen är att liksom, det är fortfarande, hej! Det är fortfarande 10 minuter kvar. Hallå, hallå! Och egentligen ska inte jag vara här, men jag tänkte bara, det är roligt. Så här ser det ut. Oj, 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 vad ni är taggade för idag. Känns det bra att vara här? Får vi ta en bild? Hey. Ja, det får ni. Vi kommer inte dra igång. Vänta, nu så har jag något fel håll också. Jag vill presentera vår konferens. Hej! Jag kommer leda er genom hela dagen. Hej! Jajamän, det går bra. Så får du säga hej till vloggen också. Nu ska jag ta det här rätt. Tobias Tobi! Jajamän! Vart vill du ha den? Tack så du ha. Ha det gött nu. Vi är alltså på TubeCon. Det är liksom, spänningen är olidlig. Vilka är här? Vem får man träffa? Hej och hå, va? Mig får man alltid träffa, för jag är liksom överallt där man ska vara hela tiden. I'm on the spot. Vi gör en rundvandring av TubeCon, gör vi. Okej, så det ska jag. Här finns det information, va? Men frågan är hur mycket information de har. Ska vi kolla? Absolut. Var kan man köpa kaffe? Ja, i hotellreceptionen. Där vet jag att de har. Är det den enda? Ja, jag vet inte om de har där uppe i kiosken. Okej. Okay. Det kostar 25 spänn där ute. Jag vet. Det är dyrt. Det är så. Ja. Men vi går vidare. Och som ni ser, det är liksom folksamling direkt här. När han kommer fram. Det är väldigt intressant att se. Men det är även väldigt roligt att se, va? Kan vi ta sig? Och kolla, det finns folk till mig också. Det är roligt. Självklart får du det. Jajamän, kom igen. Let's go. Okej, du är bäst på YouTube. Tack ska du ha. Jajamän. Du är jättebra på YouTube. Tack, tack, tack. Hej, hej. Hej. Tack, tack. Hej. Det var lite dåligt. Vänta, ta den. Nej, men det är så här. Så tar jag bilden istället. Ja, det är bättre. Tack så bra. Nu är det någonting spännande som händer här borta. Nu måste vi liksom get on the spot. Okej, det är Thomas Sekelius som springer. Det jag inte visste innan jag träffade han in person, det var att han är extremt lång. Han är ett huvud längre än mig. Så ni ser skillnaden, va? Mellan 37 000 subs och 370 000 subs. Nu vet jag inte hur mycket han har, men något sånt, va? Men vi ska dit. Du och jag, mina vänner. Så det är rätt tidigt på dagen egentligen. Sen vet inte jag hur länge jag stannar idag, för att jag har en liten nybliven son där hemma, va? Som jag inte har varit utan någon gång innan. Så det är lite så här ångest in the heart, va? Så vi får se hur länge vi stannar idag. Men det blir en stund till, helt klart. Vi ses snart i alla fall. Puss! Glöm inte att vet du, Daniel, han är bäst och ja, jag har inga ord. Jag är så jäkla glad just nu. Men du hade en YouTube-kanal också, va? Ja, jag tror jag kommer skriva lite grejer i kommentarsfältet också. Okej. Okay. Sen så har vi din polare här. Vad vill du säga? Hej! Glöm inte att prenumerera på min YouTube-kanal, KakanHGK, och Daniel Dorsch. Han är bäst. Han är jättebra. Du vet att du är typ den enda som kan uttala mitt efternamn, va? Det var bra. Hej. Riktigt snyggt. Så att ja, på TubeCon träffar man många trevliga människor. Och
alla är väldigt trevliga tycker jag generellt. Så att synd att ni inte är här. Shame on you, shame on you. Ja, det kom fram en väldigt trevlig herre här. Han gjorde en, ja, inte intervju kanske, men jag svarade på en fråga som var väldigt viktig egentligen som alla har mig. Gå in på hans kanal och du hette... Isak Fridlund. Isak Fridlund. Väldigt varmt här inne såklart. Och mycket folk som vill ta bilder och liksom prata allmänt. Och det är så jävla roligt att ni kommer fram. Och jag träffar lite nya kompisar också. Hej! Hey! Jätteroligt att ni kommer fram och sådär. Och det ska jag säga till er också att det är roligt att ni kommer fram. Så. Vi syns strax. Okej, alltså jag måste passa på att visa en grej här. Vilken skillnad det är på hur mycket Musical.ly faktiskt har växt den senaste tiden. Om ni kollar här. Här har ni Lucky Doris kö. Nej. Jag vänder på mig. Kommer ni se en Musical.ly Chase kö? Ska se. Hej hopp. Här har vi 40 pers. Woo! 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 Så att, fattar ni skillnaden eller? YouTube. Musical.ly, det är helt sjukt vad det håller på att smälla upp där. Då var dagens TubeCon färdigt. Jäklar vad roligt det har varit alltså. Helt seriöst, det har varit helt galet roligt att få träffa er liksom. Och det blir en helt annan grej när man väl har det i verkligheten jämfört med liksom bakom datan sådär. För att det är svårt att greppa, för 37 000 prenumeranter är vi här. Och det är svårt att greppa att det faktiskt är riktiga människor. Men det får man ju verkligen se idag. I alla fall, jag har ingen aning om hur den här vloggen blir riktigt, för att jag har filmat väldigt sporadiskt under dagen här nu och har inte riktigt någon koll på hur mycket jag har filmat och sådär. Så, men vi hoppas att ni gillar det i alla fall någorlunda. Jag är så sjukt trött nu och måste hem till min kära son, för jag saknar honom jättemycket. Det här var första gången, som sagt, eller som sagt, jag vet inte om jag nämnde det, men det här är första gången som... jag är utan han. Men, vi är tillbaka inom kort med helt vanliga videos. Men tills dess så får det så sjukt bra. Och tack alla ni som kom fram idag. Ni är änglar. Herregud vad ni ger mig kärlek och motivation alltså. Puss!